Det är dags för dagens elva gäst nu när klockan är 8:08. Och det är en psykolog som har som gäst idag, men vi ska prata i huvudsak musik eftersom vår elva gäst även är musiker och idag släppt sin första singel. Han bor i Ängelholm men har arbetat och arbetar fortfarande mycket i Halland, idag inom beroendevården. Maximilian Boleiko, välkommen till programmet. Tack så mycket, tack så mycket. Det låter som att vara med. Ja, tack. Det låter som att det är mångsidig man om man ska sammanfatta vad jag nyss sa. Eller vad säger du själv? Jo, alltså jag har alltid varit en person som har sysslat med och sysslar med massvis med olika projekt. Och ja, man kan väl säga att jag är en sån här typisk mångsysslare. Ja. Vi ska alldeles strax... Och så har det blivit naturligt. Ja, det är bra det. Vi ska alldeles strax återkomma till dig. Först i vanlig ordning ska vi höra med dagens meteorolog vad vi har för väder att vänta. Vi ska fortsätta prata musik, för dagens elva gäst är Maximilian Boleiko som jobbar som psykolog men också har sysslat mycket med musik och idag släpper sin första singel. Maximilian, och hur kommer det sig att du kom in på musik från början? Om vi börjar i den ändan. Okej, okay. Ja, hej förresten. Ja, det är kul att vara med här och en fantastisk möjlighet detta. Men hur jag kom in på musik, det var ju redan 2008 faktiskt. Då började jag spela in musik och lära mig allting om hur man gör när man får till liksom, ett gott ljud eller ja. Hur man spelar in instrument helt enkelt och sång och så. Så att, och det var i samband med att min mamma köpte en gitarr till mig som, ja, det är ju många som är med om detta liksom. En förälder som köper en gitarr och sen drar det iväg därifrån. Mm. Så det var väl så det började och det var ju 11 år sedan nu ju, så att det var ett bra tag sedan. Absolut, och man kan lätt säga att det har växt på olika sätt och vis, inte minst hur man tänker på hur det ser ut i din källare idag. Oh ja. Det har jag alltid haft i tankarna, liksom, att jag hade velat ha en hemmastudio. Och ja, idag är det verklighet. Och studion är också ett skivbolag med ett lite roligt namn, så här, Mad Max Records. Ja, nu finns inga ursäkter längre, utan det är bara att vakna upp och gå ner och spela in lite musik. Om du skulle ge en inblick där, hur ser det till när du skapar musik? Har du en klar idé eller är du en sån här som sitter och klinkar och provar liksom, man har spelat på det här viset, nej men så här då, eller nej, hur gör du? Jag hade en vän faktiskt, eller har en vän som gjorde på det viset som du nämner liksom, men för mig har det alltid varit väldigt... Alltså väldigt omedvetet, nu blir det lite psykologiskt så här, men alltså det är väldigt omedvetet, som en slags liksom hemlig kanal så här, som en dörr nästan. Jag vet inte, jag brukar tänka, för jag tänker mycket bilder så här, som vilda hästar som bara galopperar ut så här från en glänta eller något. Och sen, och det är då när man sätter sig ner med gitarren eller, det kan vara ett annat instrument, alltså instrumenten är bara liksom ett slags fordon. För min sång, så som jag ser det. Och ja, det bara kommer liksom, det bara kommer. Och sen struktureras det upp lite mer så här, efterhand. Mm. Du är ju då till yrket, hur du nu har tid med det, men vi ska återkomma till det. Psykolog, du nämnde det, att du ser kopplingar mellan att syssla med musik och psykologi, låter det som. Ja, det finns stora kopplingar för att alltså, konst, alltså psykologi är också... På ett visst sätt, i alla fall psykoterapi när du kör behandling och så här, så är det ju ett hantverk och det är också en viss konst så här. Men kopplingen, alltså den stora kopplingen är väl att det är ett uttryck, som all konst, musik är ett uttryck för någonting och just för mig så är det ett uttryck för, alltså det är en chans att bearbeta saker och att släppa saker, liksom... När en låt kommer fram liksom, eller jag kan lyssna på gamla låtar och liksom, och så förstår jag att aha, det var det här den låten handlar om liksom, i efterhand.
Om vi skulle ta och lyssna på din första singel då, This Ain't Hollywood heter den. Vad kan du säga om den? Just den låten kom jag på 2018, så att det var ett tag sedan, och den låten är som en reaktion på saker som hände då socialt, alltså där jag upplevde att vissa individer liksom att de var lite väl dramatiska, så som jag såg det liksom, att de överreagerade, och så tänkte jag, men herregud, alltså detta är inte Dramaten i Stockholm liksom, detta är inte Hollywood liksom, tagga ner. och det var där liksom, när jag satt mig ner med gitarren så bara kom det här, the same how. Och det var typiskt att där föll den förbindelsen. Men då gör vi så att vi lyssnar på This Ain't Hollywood, så ska vi ta och återskapa kontakten med Maximilian, som han heter som artist. This Ain't Hollywood med Maximilian, singel som släpps just i denna dag. Och det är alltså vår 11:e gäst, Maximilian Boleiko, som döljer sig bakom det artistnamnet. Det lät väl inte så tokigt det där, eller hur känns det själv när du hör låten så här och den faktiskt har gått ut i radio för första gången? Ja, nej, man blir glad och man känner sig stolt för att det har ju tagit lång tid att få upp den här kvaliteten, alltså ljudkvaliteten. Det har varit en hel del, massvis med timmar där man har suttit liksom, hur får jag till, eller var ställer jag mikrofonerna liksom, för att få till det här soundet som man då har i huvudet. Mm.
Du har ju spelat in allting förutom basgitarren och trummor själv i låten. Och jag kan tänka sig att som psykolog, som du alltså är till yrket, så har du säkert ställt den här frågan till andra flera gånger. Så nu ställer jag den till dig. Det här med att göra allting själv, hur stort är ditt kontrollbehov egentligen? Ja, alltså det är inte alls stort. Men när jag sysslar med någonting som... just med musik, alltså, och om jag har en idé just när det gäller musik, så vill jag gärna kunna uppliva den eller liksom väcka den idén till liv precis så som jag har den i huvudet. Och det är ju kul att kunna göra, alltså, men det går lika bra att vara med i band och så. Det har jag varit med i förut. Jag har varit med i, jag minst 20 band, och då har det varit både rockband och funk och jazz och allt möjligt. Men och det har varit kul på det viset också, för att då får man ju alltid kompromissa och så. Och det är kul det också. Men nu kände jag att det var dags. Liksom att, för att i och med att om jag sätter mig ner med min gitarr eller vad det är, så jag hade kunnat liksom minst komma på 100 låtar per månad. Men så kanske man väljer ut en låt eller så utav det. Eller ingen låt. Mm. Men alltså, Det finns en hel del material, och det vore synd liksom att inte göra någonting utav det också på egen hand, tänker jag. Jag tänkte lite grann då återknyta till ditt arbete då som psykolog. Du arbetar just nu inom beroendevården i Halland, och du är en person med väldigt många sidor och möjligheter, och man kanske inte riktigt inser allt som du kan när man ser dig. När du arbetar inom beroendevården, så du har sagt här någonstans att många verkar ha helt fel uppfattning kring individer som fastnar i ett missbruk. Och det är någonting som du och ni som jobbar med det här vill ändra på. Ja, absolut. Alltså, det är ju överlag så här i samhället att ja, det finns en viss missuppfattning så här kring missbruk och beroende. Och jag menar, man slår ju oftast ner på de här individerna lite grann, och de får inte rätt hjälp och stöd via vården alltid. Men ofta får de fantastisk vård. Men liksom, i allmänhet så ser man ner lite på de här individerna som om de vore liksom andra klassens medborgare på något sätt. Och det är jättelångt ifrån sanningen. Alltså det här är fantastiska människor. Och alltså ett missbruk och beroende, det kan inträffa, det kan hända vem som helst. Och alltså det här bruket då, det är ju det här yttre, det är som ett symptom. Men oftast är det liksom en problemlösningsstrategi. Och som vissa då far in i på grund av olika orsaker. Och det viktiga är att ta reda på vad ligger bakom liksom. Vilka är de här orsakerna? För att kan man identifiera det, kan man hitta det. Så kommer individen kunna liksom förstå och komma till insikt om varför den personen använder sig utav det här, den här drogen eller vad det nu kan vara, alltså alkohol eller ja, vad som helst. Maximilian Boleik och artistnamn, bara Maximilian, släppt din första singel idag då, som du då är, förutom att vara psykolog, musiker. Tack så mycket för att du var gäst i P4 Halland. Tack själv, tack för detta.